Herrar, det är ju sådär att ni måste ju vinna i år, och i år gäller det. Eller hur? Alltså i år samlas ihop, det är nästa år som är val, jag vet. Du bara, ja, jag vet. Det är alltid någon fröken som bara, hörru du, det är faktiskt nästa år. Men i år ni formar, eller hur? Och kul också att Ulla är här, kanske nästa first lady. Eller hur?